Tjena bloggjävel! Där borta var ni. Hej bloggjävel! Nu har Teddy inte gjort någonting på hela jävla dagen, så nu tänkte han att han gör lite blogg. Jo, för han gjorde det innan, men det var inte en riktig blogg, för den är inte rolig, den bloggen. Men denna bloggen kommer bli jättekul, för jag kommer prata om att jag kommer göra en grej imorgon. Imorgon ska jag plantera en ananas i en kruka, för jag tyckte det är en kruka, den måste man ju plantera någonting i. Så jag tänkte, ananas, det planterar vi. Så kolla här. I mitt kök, i det här skåpet, typ där uppe är det en kruka. Kolla, kruka, där. Tror du den passar till en ananas? Det gör den säkert. Skit jag i. Ska ändå ha en ananas. Så här inne i kylskåpet har min majs. Där vi. Så flyttar på lite majs här. Så ser man där bakom ligger någonting. En liten heva. Gunilla där vi. Kolla här. Så, en ananas. Den ska vi plantera imorgon. Han ska vi plantera. Hon, den. Gunilla var ett bra namn. Gunilla, han ser ut som en Gunilla. Den ska vi i alla fall plantera. Oj. Så det kommer bli underbart kul att plantera en ananas. Men jag hoppas bara jorden där ute på balkongen, för den har legat där hela jävla där kalla vintern och allting, så det kanske har frysit sönder eller någonting. Men i alla fall typ tjäle eller någonting, så jag inte kan ens röra på den, för man vet ju alla med vintern, det är så jävla kallt vet du. Men löser vi imorgon. Löser vi imorgon. Imorgon. Inte nu. Nu ska jag ringa någon. På Skype. Ja, dumma känner sen när man står och pratar med sig själv. Det skiter jag i. Nu ska jag in och sen ska jag gå och lägga mig. Så skit på er. Hej då.